Mörnsjö igen. Mörnsjö tar pucken. Håller den fint här, Johan Mörnsjö, och det här blir farligt för Östersund. Titta! Det är fakt i defensiven, nu får han åka upp och har pucken nu, har Benker med sig. Benker och fakt. Benker skjuter i boll! Alla de här spelarna är ju så vassa just nu för Östersund, och det här blir en syn. Pucken tillbaka till Lerby, och Lerby, nu spelar Björklöven bra, avslutet kommer nu, returen då. Ja, nu är det mål! Nu är det mål, Olofsson. Och det är en briljant pass av Possler mellan... Missar nu. Det är tomt mål i Björklöven. Och ni ser målet. Östersund. Björklöven med tom målbur igen då. Och det är mål igen. Östersund knäcker Björklöven i...